Hej och välkomna till Freeride Testar. Vi sitter nu på tåg på väg till Arosa Lenzerheide, som är två separata skidorter, men så sent som 2014 blev de sammanlänkade till en med den så kallade Urdenbahn, som enligt lokala källor är världens snabbaste kabinbana. So how fast does this lift go? 40 kilometers in an hour? Yes. Wow. Som den tidigare alpinare jag är, så har jag endast känt till den här orten från de alpina världscuptävlingarna. Men vi har fått nys om att detta är en bevarad pudelpärla med öppna orörda fält. Så nu är det upp till bevis. Och guiden Otto, han ringde oss nyss och han står och väntar på oss. Så nu är vi oss redo. Hur många gånger har du gått fram och tillbaka till rummet? You made the phone call 8 o'clock. Yeah. I was driving in the car. Ah, yeah, yeah. Det har blivit ombytta roller här när Moa filmar när det egentligen är jag som ska filma. Jag vet inte riktigt hur det är. Kom du in i liften? Ja, men nu är den öppen. Jag sa att jag vill trycka, så fick jag knuffa ryggen och så står man här. Funkar det då? To have fun. Ah, good. Lite selfie-filmning, får man göra så? Så! Woho! Det här var inte dumt! Fy fan, vilka svängar! Woho! Fan, Lenzerheide! Hallå! Aloha! För den som bara vill mysa i pudret. Det här är helt magiskt. Mamma, det här är nog för dig. Du kommer älska det här. Jag ska repetera guiden. Aha. And here straight. Det är svårt att jobba med Moa, hon vill bara filma sig själv. Ja, ska vi hitta en plats då? Vilken god känsla. Viva! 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 For a good day. Vi har hittat Christian här i Lenzerheide. Vad är det bästa du har att säga om Lenzerheide? Ikke særlig mange freerider, så masser af god sne og ikke særlig tracked out. Stille og roligt, ikke så meget hold om high. Det er rimelig cool.
Så för er som inte förstår danska kan översätta här då, att här är inte så många friidrottare, så får man all snö för sig själv. Det är ett ganska lugnt område och ja, men det är det som är gott med Lensarling. Super! Super! Nu ska vi se vad vi hittar. Yeah. I'm on top of the world. Här med vissa åk. Ja, det är väl det, va? Ska du ha the goodies så kanske det blir lite jobbigt efteråt. Man får ju välja åkdon efter utfart så att säga. Och jag har gjort fel val idag. Men en timme kvar bara, det är lugnt. Nu går vi. Lite lång dag i backen. Så det är nu dags för oss att checka in här i Arosa. På Hotel Hohe Promenade. Skaplig utsikt. Där ska jag ha den nygjorda racletten. Förstår du hur gott det här kommer att smaka? Det blir ofta fullt ös när man åker runt på skidorterna. Men idag så ska vi ta ner pulsen lite och få gå på ski touring, skin touring, skinna. Det finns många ord för denna aktivitet. Jag har precis upptäckt ski touring. I love it. Mindfulness på skidor, det är vi ute på idag. Then I do the tour to Ems, what I told you, yeah, behind Chur. Yeah. Then you go also the valley down, up to the Chur-Joch, yeah. To Chirchen up. And then on the other side down to Chur-Wald. Chur-Wald. Is it's that all, lift over there? Yeah. Yeah, on the other side. Yeah, so Andy har precis berättat för oss här om alla dessa möjligheter som finns när man turar. Och här runt Arosa Lensrider så är det väldigt populärt att åka ner i en dal och ta sig vidare till en annan skidort. Så turar du en bit, tar lyften upp, åker ner i nästa dal, kommer till en annan skidort, turar vidare. Så kan man köra som en round tour och komma tillbaka till Arosa Lensrider på, ja, jag vet inte hur många olika sätt han har förslagit för mig här. That sounds amazing. Yeah, it's amazing, it's really amazing. How to take off a skin like a pro. Det här är någonting jag måste lära mig om jag ska bli en tur-Janne. Yeah. Oh, yay! That is how a pro takes off the skin.
det där kan vara rätt fint. Ja, ja jag tror faktiskt. Ja, det är jättefint. Hoppet, hoppet, hoppet! Hoppar på guiden nästan. Kommer jag det? Jag höll på att träffa honom. Vilken folksamling, vad händer här Moa? Kessel drunk. Det är glühwein över öppen eld och så har man det som en liten apres i skogen. Det här är riktig svensk kultur. Och kesseltrunk borde vi ha hemma i Sverige också. Man kan ju faktiskt inte åka till Lenzerheide utan att få testa den berömda världscupsbacken. Jag ska få ta några svängar och känna mig som en av elitens åkare. Här har de hållit 5 världscupfinaler. Nästa är 2021. Och då kör de alla grenar i den här backen. Störtlopp, Super G, jag var ju mina favoriter. Det är intressant att de inte har hunnit pista den här backen än. Jag skulle vilja se alpinerna åka i det här. Super G, svängar. Lite dropp här kanske. Annars måste vi hålla en bra linje. Sten och hoppa över den. Jävligt snyggt. Oj, oj. Det blir svårt att slå. Hon som vunnit här många tidigare tävlingar. Kommer hon äntligen ut över hoppet. Och nu har hon tagit sig igenom det svåraste partiet av banan. Hon har bara det enklaste kvar. Och nu sprider hon ihop. Wow! Vilken jublar! Och Lara Gust slår sig. Vilket huvud! Fan vad det är svårt att hänga med dig. Det är ganska mör i benen. Man blir taggad av att åka i en riktig downhillbacke. Ja. Vill man ju egentligen bara köra rakt ner. Snyggt. Freeride har testat Arosa Lenzerheide. Kombinationen av det lite mer familjevänliga Arosa med mer modernt fartfyllda Lenzerheide så har det tillsammans bevisat att det är ett skidsystem som passar de flesta. Vill ni se mer av Freeride-testar? Klicka här och glöm inte att prenumerera. Jag har fått uppfylla en barndomsdröm och det är för att känna mig som Lara Gutt i den berömda downhill-backen Silvano Beltrametti.